Sista. Tolv, 14. En triangel har hörnen punkterna 0,1, B, 3,2 och C. Negativ 1 och 3. Så har jag skrivit här nu då. Och ser ni A, B, C där. Och vi skulle ange koordinaterna för triangels hörn då den speglar sig i axeln. Nej, x-axeln. Det här är spegel just nu. Om man tittar på spegel, det ska vara lika lång den. Den. Och den från spegeln. Och den från spegeln. Så om vi tittar på punkterna, det ska vara den punkten. De speglar sig. Och den punkten, 2, 3, det måste vara där också. Och det måste vara två steg också där. Om jag sätter in dem så ser ni att den är verkligen spegelas. Så. D. E. F. Så jag skriver här D, E, F då. Så att ni ser. Så. Stort D skriver jag där här. D. D. Jag gör så här. 0 och negativ 1. E. Och det är negativ 1. Och negativ 3. Sen F. Vad är det för E som jag har skrivit där? Men det var I. F. Så är det 3, negativ 2. Okej. Okay. Nu ska vi titta på nästa frågan då. Speglas i I-axeln. Det betyder att det här är vår spegel just nu. Så den A ändrar inte sig. Så har vi B kommer att se ut som på andra sidan då av spegeln. Kan vi ta det här. Så 1, 2, 3, det måste vara här också. 1, 2, 3, negativ 1, 2, 3, här. Där är punkten. Och den där måste gå på andra sidan. Konstigt nog, nej, inte där. Förlåt. Aj, aj, aj. En till. Behöver inte. Den där punkten som jag behöver. Ja. Där punkten. Okej. Okay. Om vi sätter ihop den så ser det så här. A. G. Sen G. Så ser det så. En annan triangel. Men den speglas ju. Och den speglas också. Och den där ändrar inte sig. A skriver jag inte, men jag skriver G. Skriver G istället. Ehe. Så, G. Så har jag negativ 3 och 2. Och sedan H. Så har jag 1 och 3 istället. C. Frågan roterar mot oss runt hörnet. Alltså runt A. Är det A? Det skulle rotera mot oss, alltså på det sättet. Inte med års då. Om man tittar på den här punkten. Gå dit. Det är 90 grader. Det är 0 grader. Om som jag går dit åt det 90 grader. Men det är inte det. Det är 1, 2, 3. Så jag måste ha tre steg som är 30 grader. Ja, ungefär 30 grader. Så jag måste ta den dit åt den punkten.
Och jag ska visa till er att det är 90 grader. Det är punkten. Så om jag bara sätter in streckar på den punkten. Där. Det ser ni att det är 90 grader den och den. Därför om jag sätter in ditåt, då går det ditåt också ett steg. Och det är 1, 2, 3, så har vi 1, 2, 3, där också det. Och den här då, vad ska vi göra med den där? Och den måste gå 90 grader också. Ser ni att från den, om det är så, den måste vara hitåt. Men det är lite så, men vi har två. Så det måste vara här. Punkten. Och som ni ser att det skulle vara så. Så den punkten. Och naturligtvis den punkten också. Så. Så vi tar C-frågan då. C-frågan. Den punkten. Så skriver jag. C där. Frågan. Punkten. Vad blir det? Negativ 1 och 4. Det är 4. Inte negativ 4. Negativ 4. Negativ 1 och 4. Och vi har också. Nu kommer det negativ. 2 och 0. Den här punkten. Och naturligtvis. Jag behöver inte svara den här. Ni vet det redan. Det är 0 och 1. Så ni ser tre olika trianglar där. Kanske det är svårt att se. Men för er som läser så här långt. Det betyder att ni kommer att förstå.